Ja, hej och välkomna ska du vara till Let's Try. Idag kör jag CSGO, Counter-Strike Global Offensive. Ja, jag bara kastar mig in här. Jag gillar ju kapprustningsuppdrag. Så heter det. Jag vet inte, alltså det fanns ju som mod till, jag vet i alla fall, Condition Zero och servrar. Så här, man håller på och ska skjuta. Men det fanns nog till, den här banan gillar. Yes, yes, yes. Men jag börjar väl sist i... Eller kanske börjar lite mitt i. Som sagt var, jag är inte så... har inte kört det jättemycket. jag installerar idag och har kört kanske någon timme innan mot bottar. Bara för att värma upp, så att jag tänkte att nu kör vi mot vanliga spelare. Se hur det går. Ja, det gick inte bra. Godusic, god dag. Ja, så heter han. Men ja, det här är... jag gillar, alltså, när man skjuter ner en människa, då får man ett nytt vapen. Och man får typ sämre och sämre vapen. Eller så var det förut, så man slutar med pistoler. Och sista man absolut har, det är, då ska man kniva med. Men det där är ju pissigt. För när jag körde förut, då fanns det ett mode där man var tvungen att döda två pers med samma vapen. Men det känns ju, vart det är. Så det här gillar jag inte. Man springer och får leta efter fiender. Var kör de? Jaha, Hexaduka och Horan. Men det är ju låt som en blandning mellan en prostituerad och en geometrisk figur. Men det var då helvete, vad, hur många... Hur många headshots ska man dra innan folk dör? Alltså. Där var det inte mot bottar, då ägde man ju järnet. Jaha, då vart jag dödad av min kompis. Och så har vi shotgun. Den är ju inte favoriten bland mina arsenaler. Nej. Nej. Alltså... Är det något vapen jag inte förstår med på, så är det shotgun. Alltså jag förstår ju liksom att om man står på håll, att då har det inte lika mycket effekt. Men man tycker liksom, tjusning med en shotgun, det vill att det ska liksom sprida sig på ganska kort distans. Känns som varenda kill jag får med shotgun så är det... nu var det slut. Ja, jag fick ju börja från början medan som andra var redan igång. Nu får jag hoppas att det inte är Monas där, för jag hatar den banan. Ja, jag får till och med... man får rösta. Bra, då tar vi shoots. Det är samma bana igen. Nu ska vi se när jag är med från början. Okej. Okay. Next level har endast till R-shoots. Kom igen nu då. Tryck på fortsätter. Go. Och sen kör vi det. Kör vi mot terroristerna igen. Oh.
där. Så det är bara uppvärmning nu. Men alltså min mus låser sig då och då. And I don't know why. Ja, nu låser sig hela spelet. Nej. Match börjar. Nu kör vi matchen då. Dreamman hack. Ja. Nästan copyright intrång där alltså. Ja, han tar och dödar mig en gång till. Jaha, det kanske är en hel jävla... Men det där hatar jag, varför, eller ja, jo, jag kan förstå liksom, några sekunder där de är osynliga. Men... Jag fick ju inte en enda smäll på den. Träff. Vad är det nu då? Jag har prov att förtjäna segliv. Jaha, jag fick en... Ja, men vad är det som händer? Varför blir jag transportad hela tiden? Vad är det som... Okej. Ja, nu kan jag skjuta ut hans vapen upp också. Nu börjar ju spela balu här så. Jaha. Katstorik. Jaha. Men alltså, nu är det ju... Nu har man ju noll chans. Men om jag står här och väntar in folk, så kommer springande här. Jag hoppas de inte kommer bakifrån. Det kallas camping. Nej, då slutar vi med det. Nej! Ja, vart man död utan botter. Jaha. Ja, jag vet inte vart jag placerar någonstans ens. Ja, 11 kills hade jag fått. Okej, de röstar på Monastery. Antingen den eller Baggage vill jag. Shoots eller baggage. Monaster, den gillar jag inte. Ja, vi kör en runda till här. Jag är ju långt ifrån att proffs på det här, som ni säkert märker. Men vi trycker fortsätt. Och där är reklam för spelet. Botter. Ja, nu rör vi på oss.
Aha. Jaså, nu börjar matchen om ett. Sådär. Vi ser om vi har lite bättre flyt den här gången. Men det var då helvete var. Känns som att man ligger i konstant jävla underläge. Jag fick en i alla fall. Sano! Okej, nu ska vi se här. Jag hittade ett läckert jävla campingställe här, tyckte jag att jag gjorde. Kan vi hoppa upp här? Jo, det kan vi. Ja, där. Ja, vad slick här. Nu kommer ju skitmånga och ställer sig där och försöker skjuta mig. Sen om jag campar här då. Fyra skott. Men det jävla konstigt bussar man. Liksom, det, man känner ju på ljudet att det inte ger någon effekt. Jag vill ha ett kraftfullt vapen så... Ja, du har utan bot. Jag tog en i luften. Ja. Jaha. Botkollin. Det lät som en sån här artist. Botkollins. Sikte här också. Ja, 26. Han är på kniv nu. Någon. Jag vill inte vara den som blir knivad då. Jag tror att med kniven är med i mitt lag, dumme. Ska vi se här. Börjar närma mig. Det är bara 7 ifrån.
6 ifrån. Musjävel att låsa sig. Jag har något problem med musen. Jag trodde att det bara var när jag körde Minecraft. Men det är i alla spel tydligen. Kanske även i Windows desktop-miljö. Vad vet jag? Oj, förlåt. Ah, 23 kom jag upp i. Ja, det var inte så helt åt helvete för att vara med då. Men ja, jag får tacka för det här avsnittet. Ni har fått sett lite grann när jag har kört Global Offensive. Och ja, på återseende. Tack, hej.